Vem är grymmast? Jag. Du? Ja. Ja, men Gunnar har längst hår. Ja, fan, du power som det här. Bli släng av mig. Bonus poäng. Please. Hej, hej. Jag har sex. Ja. Ja, en där också. Och då så klättrar jag upp och sen när jag var nästan upp så var en tjej som klättrar här och sen så direkt svingade jag ut och slog henne i huvudet med klacken här så i huvudet där. Det är skitbra. Och jag vet inte, jag bara wow, boom, helt sånt. Hämta Tim. Ta hela den, titta vad håller han på med tandborste. Vad håller du på med? Det är placeboeffekter. I påskastadiet. Alltså det är ju inte många som tittar så man behöver inte lägga ner så mycket krut på det. Men... Vi märker det. Kanske det där, finns så många. Jag får tvärtat sig kvar. Till var? Jag får ta på kjort. Jag tar bilden här inne. Vad är det du heter efternamn? Amundsen. Rasmus Amundsen. Han filmar mig. Järnväg bredvid. Alltså, hur långt tid tar du på dig? Den här ligger nu. Och sen sätter du den i en... Sele? I en sån där, där uppe. Okej. Och sen sätter du in den här och sen snurrar du vidare in. Så den är med sig genom det här. It broke because I fell. Also, stop.